Nu är det slut på den här tystheten i chatten. Nu är jag tillbaka. Nu blir det fan... Jag är trött på att det alltid ska vara så tyst när inte jag är här. Det var jävligt taskigt ju. Jaha. Vart är Martin? Martin, kan du hjälpa mig här nu? Och så är det inte... Ja, just det. Ja, just det. Ja, det är just det. Ja, just det är inte så många dörrar att knacka på. Ja, just det. Ja, exakt. Ja, Mossberg. Ja, han, den där jävla idioten. Oj, ja, men han bor ju här. Åk dit bara. Ja, det är snyggt. Helt rätt. Helt jävla rätt alltså. Du står så här jättestilla också. Vad fan, vad är det? Det är en jävla... Jaha, jävla, jävla. Då är det fan... Jag bara skojar, jag bor ju inte. Jag bor ju fan... Det var ju bara skämt. Åh, oh, snyggt. Ja, nu har man Martin skrika på någon. Ja, det... Jag kör så gott jag kan. Jävla gnäll! Åh, herregud. Jajamensan. Tyvärr. Jätte... Ja, oh, jävla... Ja, oh, det där var fan snyggt ändå, alltså. Jättediskret, tyvärr. Hallå? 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 Ja, vad tysta det var. Jag tror det var fel på min mic. Ja, men det var för att du kom in. Ja, precis. Ja. Jag fattar. Ja, just det, jag måste välja bil. Jävla fokuserad. Titta här. SLF, han tar alltid andra föraren här. Har vi den? Ja. Att det spelar ju då. Ja. Oh, nej, nu startar jag skit. Nej, nu startar jag skit. Jag sa ju tvärtom, det spelar ju roll. Kolla, Venus Maid har bytt namn. Fan vad underbart. Ja. Jag var lite orolig för hans jävla skitbil. Nu när han åker Mersa dessutom. Värsta fetmersa. Jaha. Jag ser vad. Nej, men han är från Göteborg så. Men jag kommer tillbaka snart. Jaha, just det, ja, exakt. Ja. Ja, det är en jävla skillnad. Ja, det är fan.
Var det SLF som hade kartor? Vad har du hållit på med Martin? Så var det borta. Ja, vi hörde det. Ja, exakt. Oj, jävlar. Ändå jättekul. Det var inte lätt. Var det snål eller köpte en liten då? Ja, jävlar. Tryckte i sig. Han som är jädret sockerstinn där nu så. Han studsar fram. Har vi alltid en spectator? Nej. Oh, ja. Okej. Okay. Nej, det är inget namn jag känner igen. Jag var där i 5 år nu har jag, men det är inget namn jag känner. Nå, ja, okej. Ja. Ja, vi börjar bli ganska många nu, så. Vi är väl lite över 400 nu, så. Ja. Vi var 100... Vad var vi? 120 när jag började för 5 år sedan. Åh, jäklar. Yes, box. Yes. Ja. Oh. Det tycker jag. Åh, underbart. Åh, jäklar. Åh. 17. Ja, just det, 16. Jag säger inte vilken. Kom brödsmulan med i listan nu? Jag såg honom inte i listan. Nej, jag tror inte han. Han måste råka på det som spectator. Ja, exakt. Han måste ha... Han kanske inte ska vara med i sig. Han kanske vill kolla bara. Jaha.
Ja, det är väl för att jag är med nu, tror jag. Det är väl därför. Oj, han har redan börjat här. Vem har vem har pool? Välkommen tillbaka. Ja. Ah, nu är jag helt klar. Fan, och snusen är framtagen. Hej, Johan. Jävlar. Standing by. Fan, jag har inte kört på länge nu alltså. Byter man snus i första delen. Jaha, kvar sätta. Jag måste hitta bronsfoten och inte låta upp dem. Nej, stilla dig ut. Ring. Ring. Martin, du kan köra om du vill. Om du vill köra snabbare utfall. Ja, jag kommer ändå köra. Jag brukar alltid försöka köra jättesakta mot slutet. Men... jag vet inte vad. Nu brukar jag för aldrig göra det. Nej, du har... jädra hans påhopp där här. Jag tror jag aldrig har surit. Jävla track limits. Lite vänster där, jag har fått sköpning. Jag hade snurrat där. Ja.
We have two laps of fuel remaining. Samma tid i pisslingsen kom på den här banan. Åh jäklar. Ja, där åkte jag. Wow. We're 15th in the speed trap, 326.5 kilometers per hour. Checks complete. All personnel be aware, we have a car leaving. Thank you.
Two laps of fuel left. So far, our fastest lap is a 1:30.4. When you're ready, let's go.
Just 30 seconds left in the session. Jag gav dig något. Va? Får ni börja spela in nu då ifall ni ska göra det? Hos mig med. Ja, då måste ni tänk på att vårda språket nu, gubbar. Tänk på vårda språket då, om ni... Ja, ja tack. Men jag har väl inte sagt någonting. Ja, det är så fördömt. Alltså om det, då har ni i sådana fall mixat ihop någonting. För jag tror, alltså ja, jag vet att jag sa järnspikar när det gick dåligt där. Det kommer jag ihåg. Då har ni fått in något annat där, alltså. Ja, det är... ja jag tror det, järnspikar. Det gick inte så bra. Nej. Ja, det är det fasigt. Ja, det var någon som tryckte ja. Någon har tryckt. Du ska inte säga, för varje, om du inte säger det så är det någon som tryckte. Det var Weirdo som gjorde det.
Jaha. The boss is the boss. Keep pushing. Let's capitalize on that first lap. Work that brings you up a place. DRS is now enabled. Mm-hmm.
to the car in front is 2.8 seconds. Okay, this is Jeff. I need you to stop cutting the corners. If you keep it up, the stewards will award you a penalty. För länge mot att spela det här alltså. Yellow flag. The gap to the car ahead is 2.2 seconds. Okay, clear. Thank you.
Nej. Hey. Fan också. To car in front is 13.6 seconds. To run in this engine mode much longer, we're about a lap over target. Drop down to mix two soon. Fem sekunder, jävlar. Ja, det blir en jävla svår att höra. Åh, vad man ska göra. Fan, och Vader Smith, han är ju en Rainmaster. Vill ni veta? Jag kan aldrig glömma att man har rätt i fotografi. Rain is forecast in just over 10 minutes time. Rain in 10 minutes. We're approaching the pit window. You'll be on the mediums. No issues with tire wear for now. Keep taking care of them. That's medium tires. Okay, gap ahead is 14.2 seconds.
push now. We're boxing this lap. Green flag. Den buggade för första gången, ja, fick jag en varning under kvalet. Och då körde jag 50 och fick jag ändå på, ja. Att jag vet inte, men det känns lite halvbuggigt. Vi tar snack med ledningen. Let's use overtake and burn some of this energy. We need to push now. Use your overtake button for more power. Exit now. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over to the track. Vad vill jag att jag ska åka på banan igen då? Kände jag alltså nej. Ja, ah, vilket jävla... Ja, ah, nu, ja. Jag sov ju inte. Jag vet inte hur jag ska åka runt. Jag sov inte det. Ja, men jag är sugen på att göra det. Jag är sugen på 21 sekunder alltså. Ja, ah, herregud. Var skulle jag åka på banan där? Jag tyckte jag... Jag tyckte jag gjorde det där om, men tiden är inte. Ja.
Our gap to the car in front is 5.0 seconds. Det kanske blir han förändring. Och hur lång jag sover det. Okay, the gap behind is 37.5 seconds. En position blind. Lite dåligt släpp. Ja, det är för. The gap to the car ahead is 4.7 seconds. Flag. I think we're still on the right tyres for the time being. Yellow flag.
Blue flag, blue flag. We're not racing the car behind. Let them pass when you can. Green flag. Yeah. Nej, vad fan. Ah, det börjar bilen att visa lite. Det blir halv. Nej, ni har problem. Appar. Vad är det? Ja, men han har inte varit lite duktig på. Ja, det är min huvudkontroll. Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race on these tires. Är någon som har varit inne i depålen? Nej, jag ser inte det. Jag är på gröna dig. Det är just med att gå in. Fuel target is plus one. Faster engine modes are available. Ja, men det är straffning jag måste ta det på mig. Ja, precis. Vi har släppt det bra kanske. Eller inte. Jag hoppas jag inte sinkade dig för mycket. Ja. Ja. Blue flag. Kan det vara? Ja. Det är det här. Kan man besöka det? Fan, undrar om man ska köra ett bra till. I bilbrevet. Exakt. Ja, det vet du fan. Om jag kommer från människobilen. Kanske. Box this lap. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap. Set intermediate. Couldn't receive that. Repeat the message. Set intermediate. Okay, we'll fit inters on your next stop. Exit now. You'll be racing as you leave the pits. Release, release. Look after these tires now. We want to finish the race on this compound.
under the softness of that. Okay, the stewards have now disabled DRS. DRS is now disabled. I'll delay this later on. Night. Blue flag. Caution. The car in front is 4.9 seconds. Battery charge is high. Let's use that overtake button more. Okay, clear. Ah, come on, jump here. Ja, fast måste få lite kvar. Måste få lite kvar. Blue flag. Ja, det är på DNF kanske. There's 5 laps of fuel remaining. Ja, kom an, det är lätt. Det är bara kvar. Okay, gap ahead is 8.7 seconds. Aye, it's a bit of a mess.
Yellow flag. Han har en 3-tunnel, jag har 6. Jag måste om han och köra om han blir. Jag har hittat nästa. There's 4 laps of fuel remaining. Our gap to the car in front is 11.5 seconds. You're pulling out a second lap on the car behind. Så svår igen. Ja. Jag vet inte. The gap to the car ahead is 14.6 seconds. Ja, jag ser fredag med det då. Jag har faktiskt inte lagt åt det. We have 2 laps of fuel remaining. Jaha, det är klart. Jag har alltid lagt åt det. Fan kan jag säga. Jag har inte lagt åt det halva racer. Vad sa du?
Vad ett fint spel alltså. jag håller med. Jag hade fan 5 sekunder tidigare. Det var fan inte lilla 5 sekunder. Nej. Satan synes. Nej. Vad fick du dina 5 sekunder? I pitten. Jaha, du fick den i pitten. Okej. Okay. Oj, aha, oj. Jag tror att alla går till mål här. Gillar ni regn eller jävlar? Jag gillar regn. Nej, tråkigt. Jag visste att Berlin skulle säga det. Jo, oh, men det är alltid kul spännande, men det var ju... Ja, oj! Hade, så spelade vi fan en gång till! Det var kul! Snyggt! Grattis! Ja, men den säger regn sista tre varven, så kommer det efter 14 eller 15 eller vad fan det kom. Ja, jag chansar lite på mina soft kan jag säga. Jag var inte riktigt säker. Och då sa jag 10-15 minuter, så tänkte jag, blir det 10 så funkar det. Men sen får man ju räkna med att... Sen har ni även en crossover också, tänk på den. Så om regnet börjar om 5 minuter, så det hade ju ändå ganska bra. Vet många varv crossover. Fan var det, det var ju sedan 3-4 varv va? Jag är ändå nöjd, jag skrek inte, jag ville skrika. Berlin fick den där jävla snabbaste varv. Jävlar. Jag tänkte kasta ut hela jävla ratten genom fönstret. Utan öppna. Nej, det gjorde inte det, men det är bra. Ja, det är precis sant. Ja, där bor han. Exakt. Vad flygandes. Nej, G29, exakt. Ja, exakt. Vad fan? Han körde 19 var på soft, weirdo. Ja, jag vet. Han var inte snabb på slutet, känns det. Jag tror bara 3-4 varv så hade jag typ käkat upp typ nästan 15 sekunder. Men jag klantade ju mig på sista varvet på soft, så snurrade jag av. Det kanske var Berling så, jag tappade fan här hälften av första gången till Berling i ett nafs. Så det hördes knappt. Hade jag inte satt det ändå, vet du fan, då hade jag nog kommit ut. Mina beräkningar var väl att då skulle jag komma ut ungefär samtidigt som Raiders Made med småtecken. Då hade det varit något helt annat hemma. Men så är det.